Så det, da vi tilbake igjen. American Truck Simulator. Det demot der, så att vi ska se hur det går. vi heter väl... Hugo Gaming, kanske? Vi är man, bild, vi kan väl vara... vilken ska vi vara? Han där såg så ut. Den tar vi. Den där. Eller? Nej. Den. Nej. Jo. Okej, Hugo Gaming AB. AB. Svenska. Skapa. Kontroller har vi, ratt har vi, enkel, styr, nej. Vi börjar i... Här börjar vi. San Diego kanske. Inte någon jävla handling. Okej. Då kör vi då. Pris med fågård. Välkommen till American Truck Simulator. Bla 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 bla. Grus. San Diego till Carlsbad. Okej. Okay. There we got our last bale. Jag ska bara göra så här då. Vänster. Så där. Sen tar vi och kollar det här då. Ja, det. Den där får vi dra ner till där. Stäng av den här tråkiga musiken nu. Nej, shh. Gud. Så där. Så där och sen ska vi upp lite mer också för jag ser ingenting. Och ska vi kolla ner lite och sen så här går det inte att dra fram ratt. Så där kör vi. Blinkersna på. Bra. Var ska vi? Dit ska vi. Då kör vi. Vi kör alltså grus. Vi ska dit. Så det är då. Okej. Okay. Trevligt, trevligt. Tutan. Världens sämsta tuta. Okej, okay, okej. Okay. Vi ska kolla här då. Det är ju najsiga vägar alltså. De som har gjort det här Euro Truck Simulator och det här spelet, oj, nu är det rött här också. De är ju riktigt bra på att göra spel alltså. För det är riktigt snyggt alltså. Vi ska alltså fram här vi då. Men det är ju ingen annan som väntar så att vi kan väl... Ska vi inte köra den här? Där blir det. Där du! Okej. Okay. Lägg oss lite i den filen då. Det är alltså en timme, 2 timmar kvar på våran resa. Ja, men om ni vill se mer sådana här American Truck Simulator så skriv i kommentarerna så kanske jag kan köpa det på någon rea någon gång. Varför kör jag inte för? Ja, för det är ju rätt liksom snyggt liksom. Men de här lastbilarna alltså, de är så fula. Men annars går det väl bra. Svänga ska vi göra och det är rött så vi släpper gasen och kör lite. Vad gör han? Kör mot rött eller idioten? Ja, vi kan ju inte ens säga rött. Där kommer en snutbil. En snutbil, nice. Hopp.
Snutbilar fanns det inte på Euro Truck Simulator. Ja, det finns det inte på Euro Truck Simulator. Så det är ju nice att det finns här då. Men om ni vill se mer såna här videos, som jag redan sagt, så kommentera. Stopp här, fast det är rött. Eller fast det är grönt, vad är det för skit? Blänka lite här nu. Och så ska vi svänga in på... Svänga! Ska vi se då. Ta ut svängen lite och sen kör vi. Så där då. Men hur mår ni idag då? Hur mår ni idag? Är det kväll? Är det kväll när ni tittar? Är det morgon? Är det typ lunch? Är det eftermiddag? Ja. Skriv hur ni mår också i kommentarerna. Jag mår bra. Jag mår perfekt. Det är morgon för mig. Klockan är... Vad kan det vara? 9:30? 10 kanske? Det har kommit snutbil. Kan man bli stoppad av snutbilen också kanske? Det skulle vara roligt om man kunde bli det alltså. Där var en snutbil. Man stod och gömde sig lite. Gud vad roligt om man kan bli stoppad av snutbilen. Eller om man kan det. Eller om man... För jag kör ju ganska fort. Man får bara köra i 55. Jag kör i 70, ja. Nästan. Okej. Gör den där snubben då. Och så kör de i en 0 också här. Karlsbad, vi är framme. Det är ganska fort då. Jävlar, vi ska in här. Vi tackar för den. Och så kör den i en minut i timmen här. Nita. Kom igen då, kör nu. Bra. Jag kör på ändå, jag skiter först. Sådär ja. Snyggt. Nitar vi lite. Jag kör med han här, jag vet inte. Så jävlar, vad roligt. Nej. Halsbad upptäckt. Okej, nu ska vi svänga. En miles per hour. Nu då. Svänger vi, ett och två och där svänger vi. Men jag har tänkt på en grej också, vad man vill bli liksom. Vad vill man jobba med när man är stor, om man ska säga. Vad vill man bli? Skriv i kommentarerna vad ni tänker liksom just nu. Eller vad ni är kanske, om ni är någon som kollar som jobbar. Men skriv det också, för det är rätt roligt alltså. Liksom prata om så här vad man vill bli när man blir stor liksom. Det är ju rätt intressant. Om jag får säga det. Så tycker jag att det är det. Jaha, då får vi vänta här då för det är rött. Jag ska ju laborera skiten här med oss. Nu får vi köra.
Alltså just nu så är det så här busschaufför eller så här, men alltså man tjänar ju skit bara, men det är ändå nice. Vi gör så. Ork. Okej. Jag tror det var allt för den här videon faktiskt. För ja, utmärkt. Men vi syns helt enkelt i nästa video. Så att ha det gött. Så tumma upp videon, skriv en kommentar nedan. Så syns vi helt enkelt i nästa video. Så att, hejdå!